Välkomna till Poppis sommarlov. Vad kul att ni vill kolla på oss. Förra veckan så hade vi en gäst här och det var ju hunden Lotus. Och så tänkte vi så här, skulle det inte vara kul om ni kom och var gäster i vårt program? Ja, det skulle vara så himla roligt. Kanske om ni vill hänga med Frida och Valle i Pannkaksland. Eller komma hit till studion och snacka med oss. Kanske om musik, kanske om något helt annat. Ja, vad ni nu har för idéer. Oavsett vad ni har för idéer så tycker jag att ni ska skriva ett mejl till poppis@popskolan.se där ni skriver vad ni heter och vad ni skulle vilja göra här, och glöm inte att bifoga kontaktuppgifter så vi vet hur vi kan nå er. Michelle, vad har du med dig då? Du, det här är en elgitarr och den har jag fått låna av Järnstål. Jaså, har han fler eller? Ja, gud, han har hur många som helst. Okay. Ja. Ja, ska vi kolla vad han hittar på idag? Ja, det gör vi. Och du, undrar vilken dialekt han pratar med. Ja, det vet man aldrig. Nej. Nu, Domnarvet, nu får ni vakna. SSAB, SKAB, Fjäkelmyra, nu snackar vi Bjursås, Gagnef. Vad är det för skillnad på gangsingar och bjursingar? Ja, det kan du fundera på. Är de inte tarv så är de ändra, har du järnvägen på vänster eller höger sida. Då kör vi, mina. Så kan det gå här i Fjäkelmyra och Sulla. Ja, tack från Ulla. Alltså Järnstål, wow. Kan han alla instrument? Ja, det verkar så i alla fall. Men vet du, nästa vecka ska han få en riktig utmaning. Nu har det blivit dags för... Tävling! Och först så ska vi titta på vad man kan vinna. Jag börjar bli lite sugen på den här elgitarren faktiskt. Ja, det blir det, va? Ja, men då ska jag berätta lite vad man kan göra för att ha möjlighet att vinna just den där elgitarren. Jo, det är nämligen så att vi söker namnet på en känd svensk tjej. I varje avsnitt så avslöjar vi en liten ledtråd, och när man sätter ihop de här små ledtrådarna så kanske man kan lista ut vem det är. Och nu är det dags för ledtråd nummer 5. Hej Jessica, hur mår du idag? Hej Michelle. Jag mår bra. Hur mår du? Ja, vad var det vi gjorde där egentligen? Ja, det där kallas för dubbning och det är väldigt vanligt i tecknade filmer. Och det är dagens ledtråd. Och vet ni nu svaret på vem som är den kända svenska tjejen? Ja, då skickar ni in det till mejladressen poppis@popskolan.se. Men nu, Michelle, nu ska vi bli spirituella. Spännande. Jag gissar att vi ska till Pannkaksland. Det ska vi.
tjusig dans de bjöd på idag, Frida och Valle. Mm. Ja, Frida och Valle, de är ju, kan ju faktiskt även sjunga och spela flera instrument. Och det kallas att vara multiinstrumentalist. Och det är de flesta lärarna på popskolan. Mm. Mm. Och en lärare som idag ska spela piano, det är Axel. Vi ska se vad han har för tips till oss. Idag ska vi prata om inversioner, vilket är något jag tror att några av er har talat om i alla fall. Så vi hoppar rakt in i det helt enkelt. Det första man behöver veta när man spelar piano, tycker jag, det är vad ett ackord är för någonting. Och ett ackord är egentligen bara tre toner, eller mer, vilka som helst. Det där är ett ackord, eller det där är ett ackord. Det kan vara lite vad man vill att det ska vara. Men just nu ska jag visa det här ackordet som många av er känner igen. C-dur. C, E och G. Man kan spela det här borta, här uppe eller här nere. Så, men det magiska med det här är att C-dur-ackordet, de här tre tonerna, måste inte vara i den ordningen. Det måste inte vara C, sen E, sen G. Man kan flytta runt de här tonerna lite som man vill. Och då börjar vi prata om inversioner. Ett exempel. Om jag tar min lägsta ton och flyttar upp den. Jag har samma toner, jag har fortfarande C, och E och G. Men har gjort en inversion istället. Jag kan göra en till inversion om jag flyttar upp E hit istället. Om jag flyttar upp G igen, då har jag hittat mitt originalackord. Så, det finns tre inversioner på det här ackordet. Det första, eller grundackordet, en inversion och en till inversion. Så på så sätt så behöver det inte låta bara så här. Utan det kan låta. Så där har vi inversioner. Och en till grej. Om vi tar lite nästa nivå mot det här med bara inversioner. Något som jag vill göra mycket. Det är att jag tar, istället för att ta den högsta tonen. Eller den lägsta tonen och flytta upp och ner. Så tar jag mittentonen och flyttar upp eller ner. Det är samma toner. C, E och G. Men jag sprider ut dem lite grann. Allt det här är fortfarande C-dur, men det låter på helt olika sätt. Och inversionerna. Ja, vilket bra tips! Ja. Men jag får ta och titta på det där en gång till så jag verkligen förstår hur han menar. Men det är ju så bra för att allting ligger ju ute på YouTube, så att det är bara att titta hur många gånger man vill. Jättebra! Mm. Och jag kommer tänka på att vi är nyfikna på vilka instrument ni spelar hemma. Ni kanske också spelar ett instrument. Eller till och med två instrument. Skriv till i kommentarerna nedan här på YouTube. Så vi vet vad ni gör hemma. Precis. Och det var allt vi hade att bjuda på just idag. Glöm inte att gilla, dela, kommentera. Glöm inte att prenumerera. Ser du? Ja. Är det... Jag tror det. Waking up with cobwebs in my coffee, stuck inside the static in my head. Skeletons are standing in my closet, they're laughing at me lying in my bed. Well, I'm gonna get my gloves, I'm gonna toughen up. Get up, get down and get moving on. And when it hurts, I'm gonna baby, every day, chipping away, chipping away, chipping away, chipping away. I'm wondering if I will ever break through. Every day, always, chipping away, always, constructing with the work I gotta do. Tearing at the shadows in my psyche,
stuck inside the static in my head. While ever growing up is never nice and tidy. Whoa, just trying to find my way back to this time. Well, I'm gonna get my gloves, toughen up, get up, get down. Away. Wondering if I will ever break through. Let me be there. Tripping away. Constructing with the work I gotta do. Oh, I'm chipping away, chipping away. Little by little, baby, every day. Just chipping away, chipping away. And moving on. And when it hurts, I'm gonna do. Chipping away, I'm wondering if I will ever break through. Oh, every day, chipping away, distracting with the work I gotta do. Oh, I'm chipping away, little by little, baby, every day, just chipping away, and moving. Little by little, baby, every day. I'm chipping away, yeah.